Hallå och välkomna tillbaka till en helt ny video. Jag ska besöka en kompis. Vad fan är det här för... Är det plommon? Nej, det är fan inte. Jag ska besöka en kompis. Vi brukar ses någon gång ibland. Kom att tänka på en sak nu medan jag ändå går här. Max ska ju öppna en bra bit dit bort. Mitt emot Donken. Jag hatar McDonalds. Burger King däremot. Alltså jag älskar Burger King. Max däremot. Aldrig käkat. Har inte någon blekaste om hur det smakar. Men ni som har käkat på Max... Är det verkligen så bra som folk säger eller är det överhypat? Sluta blåsa så fan, det hörs inte vad jag säger då. Jag har en liten bit kvar så tänk att jag... Jävla fotboll. Tänk att jag kan prata lite. Den här sommaren var i Lokverkstan 2 gånger. Såg Darin, det var svinkul. Sen var jag såg Orup också. Jag sjöng de här gamla goda låtarna som man tycker om. Fan, de håller på att bygga om här också. Fan, seriöst, what the fuck, han bor ju längre bort än vad jag trodde. Eller ja, jag vet ju vart de bor, men jag gjorde fan en missbedömning. Jesus fucking Christ. Äntligen framme. Får se om man vill vara med på vloggen. Annars så fortsätter jag filma efteråt. Herregud. Sommaren är klart. Det gick fort. Sådär, jag är på väg hem. Han vill inte vara med på video. Det hade tänkt bli en vlogg, men istället så får det bli en vandrarvideo eller en snackvideo helt enkelt. Vad fan är det, disco eller? What the fuck? Fast i och för sig så är det lördag. Får något att säga att det... Va? Jag hör röster. Jag återkommer snart. Jag skulle säga att det känns stelt att filma sig själv så här ute. Man får en del blickar från förbipasserande. Kan vara lite så här skämsigt. Åh, det doftar gott. Det luktar höst. Det luktar som att någon eldar en lövhög. Fast det finns ingen som eldar en lövhög just nu, men vi förstår tanken. Jesus Christ, det kom 2 stycken fyllehundar, supertrevliga faktiskt. Ville att jag skulle följa med dem till någon hemmafest, tror jag. Jag hade inte någon lust faktiskt, om jag ska vara ärlig. Inte så förtjust i alkohol, jag dricker typ aldrig. Men det hade varit kul annars. Jag tyckte det var skönt ute nyss. Tyckte det på riktigt, men jag börjar fan frysa. Jag vill in i värmen, alltså jag vill fan ta mig en lång och varm dusch. Jag vill ta en kall kolaburk. Jag vill bara koppla av. Men jag har en bit kvar. Fast i och för sig, det är ganska nära nu. Jag närmar mig för varje steg som jag tar. Tro det eller ej. Forsa, Bayern, alle. Hej! Det ekade lite mer än vad jag trodde att det skulle göra. Tur att ingen var i närheten. Ja, ingen var i närheten. Oh, jag går som en fyllhund. Jag är full. Vad fan jag ville lördag kväll. Jag har en kaktus i rumpan. Jag är djurvän alltså, på riktigt. Jag är fan djurvän. Men fiskmåsar. Alltså jag hatar, alltså, herregud. Om man ändå kunde... Jag vet, man släpper lös alla katter när fiskmåsarna är framme. Sen så låter man... Katterna anfalla varenda fiskmås. Jag skulle fan sitta på första parkett med popcorn och bara njuta. Jobbla ni, jobbla då. Doppa snodas i choklad. Är det bara jag eller får man trä smak i arslet ifall man sitter ner för länge? Sådär, då är man hemma igen. Faktiskt jävligt skönt att vara hemma igen alltså när man varit ute så här. Alltså jag har inget emot att vara ute, men... Ibland kan det vara jävligt skönt att bara få komma hem igen. Jag ska ta mig en lång och varm dusch. Jag ska ta mig en kall kolaburk. Ska redigera videon förhoppningsvis ikväll. Och få den klar ikväll. Så det var allt för den här videon. Goodbye! Ha det bra!